kom nå til en ny video. I dag skal jeg spille en ny serie som heter The Big International Champions Cup. Jag kommer vara ihåg Jeffrey när en rätt enkla viska. Så kvala med 8 var grupp 64 lag. Alla första ligor. Lag med vad finns det mer att säga? Jag orkar inte gå igenom alla lag. Ni får. Jag går igenom dem fast jag kommer inte säga. Bam bam boomerang. Bam bam boomerang. Ja, jag kan se. Alltså det är inte man. De första ligor, det tror inte jag glömt dem. Första ligan, om jag har gjort det. Om det är det så ber jag om ursäkt. Hör det. Ja, ni ser. Det är rätt många lag som inte blir med av första ligan ändå. Så. För att få nya spelare men jag kommer vara. Och jag får inte ha förstått det. Utan jag sagt det, men om jag kommer vara HF så kommer jag ju behöva nya spelare. Jag kan inte spela med HF om man möter liksom en tuff lottning som... Okej, det finns inga jättetuffa lottningar nu, men... Stoke är ju ändå inte så roligt. I Sarpsborg. Jag tror jag hade en blur. New York är rätt svåra. Orlando. Nej, men alltså, det finns bättre lag. Lazio, locket imorgon ska. Jag är rätt säker på att jag hade Liverpool. Ja. Skit i. Och då är det så att för att få nya spelare så får du så här. Om jag till exempel hamnar i en grupp. Då man kan ha 7 lag till i gruppen. Med Colo Colo, Cork City, Cortul, alltså de. Första 7 här. Då... Till exempel den här episoden, då vinner jag med 5-3, men jag bara kommer att spela en match idag. Och jag vinner med 5-3. Vad heter det? Då har jag 2 målskillnad till mig. Och då får jag välja 2 spelare som spelar i min som liksom spelar ett annat lag i min grupp. Om jag däremot förlorar, måste jag ta bort spelare i min grupp. Och då tar jag bort de som har gjort sämst. Så ni fattar, Santa Maria är liksom jätteroliga. Norrkärna, alltså, det kanske, man kan, oops, vad var det? Alltså man kan få Hagesund, man kan få dusch, man kan få det, man kan få det, alltså man kan få Tokyo och dem. Samtidigt som man kan få sådana otur med Fenerbahce, Feyenoord, Grasshopper. Man kan ha otur med hamna med Helsingborg. Jätteroligt. Och vår grupp är... Nu är det vi kommer slumpa några gånger för att det ska bli bra. En. Vi hoppas ju på att vi... 2. 3. Vi hamnar med Palermo som Kiosbrottspelare. Annars inget jättebra, vet ni vad? Sex, sju, åtta, nio, tio. Ja, så nu hamnar vi med dem här. Och varje episod får jag max ta en spelare från ett lag. Så även om jag hamnar med en Dortmund nu. Får jag liksom inte, om jag har liksom 5 i målskillnad. Så är det så att jag måste ha... Jag får max ha en skillnad. Så om jag får en match då, om jag vill ha om jag får 5 då får jag liksom ta 3 Dortmund-spelare och en Tokyo-spelare och en DC United-spelare. Nej, det får jag inte alls. Eller får jag det? Jo, det får jag. Så det blir lite bara den får inte bara 2 mer än allt annat. Ja, då har vi i reglerna lite färdiga. Och till exempel om jag möter Dortmund i slutspel, vilket inte kommer. Om jag gör det, det är dubbelmöten. Då blir det ett möte per episod, tror jag. Ja. Och då kommer det bli att... Mot det laget välja spelare. Och så de sedan tappar. Vi kommer möta Dortmund idag. Det var ingen rolig första vinst. Jag
Eller första grej. Jag fixar laget så ses vi innan vi är inne i matchen. Spelar jag in? Vänta. Bara jag som var lite konstig. Vi har... Oj, nu är vi inte i matchen, men vi har startat oavsett. Jag var på Liseberg i år. Jag åkte hej liksom. Men det var inte... Det var så lång kör. Så... Boom, bam, boomerang. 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 Gud vad jag skämmer ut mig. Jag har bara åka Helix två gånger. Jag har även åka den nya Loke två gånger. Balden jag åkte två gånger. Jag åkte Colorado en gång. Jag åkte Flume Rider en gång. Jag åkte farfars bilar en gång. Farfars bilar var så här, det var vår träffställe. Då hade jag inget att göra då. Men lika bra åka. Okej. Vi går in i Dortmund matchen. Det var bara en ändring. Det var att jag satte in stabskrivmålet. Jag undrar om Dortmund verkligen sa. De lär ju faktiskt sälja upp med sitt bästa lag. Jag tror tyvärr att de gör det. What a great crossball. Jag har fått FIFA 12 nu. Så det kommer jag att spela. Kanske spela in en video på typ Return in FIFA 12. Hur det såg ut när jag spelade. Jag har inte fått, men jag har hittat FIFA 12 nu. Så hur det såg ut när jag spelade FIFA 12. För jag hittade det typ på vinden. Eller vad jag nu hittade. Okej, det är rätt proppat med Dortmund fans. Jag förstår att inte så många har för det. Men man har ett hemmamöte och ett bortamöte. Vårt mål är självklart att vinna. Men vi är nöjda med en poäng. Fast jag vill utvärdera spelare. Och spelare kommer jag nog ta från Dortmund i så fall. Jag vet inte om ni tycker det här blir en orealistisk. Men det gör så här. För att till slut kanske jag bara har Dortmund spelare. Men då kommer de att ha det. Och då får det bli så. Pressa hemåt. Pressa hemåt. Nicka bollen. Skjuta in i mål. Okej, nej. Vad dåligt. Jag hoppas ni gillar den serien. Om jag får 3 likes. Wow. Om jag får... Så fort jag får 3 likes. Så börjar jag med den här serien. Eller så får jag i nästa avsnitt. Jag kommer spela in nästa avsnitt direkt. Jag har spelat in det här. Och det här kommer typ vara uppladdat när jag spelar klart det andra. Jag hoppas ni gillar videon. Jag hoppas att... Ja, vad ska man säga? Åh, jag hoppas att Larsson sätter sin nästa chans. Nej, men jag hoppas att ni har det bra hemma. Jag måste säga tack till alla som har kommit nya. För jag hade bara typ 2 prenumeranter. Jag får inte allting som är 6 prenumeranter. Det var jag kollade senast dock. Det är väldigt skönt att veta att det liksom finns prenumeranter som vill kolla på mig. Att jag inte är så dålig på YouTube. För att jag har haft många andra kanaler. Jag ska även ge, inte en shoutout, men till några som jag har gjort en video till, en med, som heter YT-gänget. Det är en väldigt bra kanal faktiskt. Mina kompisar som har gjort det, jag vet inte om de kollar på den här videon just nu, men så ni som kollar på denna, gå in och checka in deras kanal, för den är väldigt bra faktiskt. Det var de jag var i Sälen med i veckan. Jag är då hemma och ska till Spanien en och en halv vecka. Och ja, det blir nog en vlogg på det. Jag hoppas alla som prenumererar på mig tycker det är roligt att kolla på min YouTube. Jag hoppas ni tycker jag är aktiv. För det är det som är mitt mål med YouTube. Att inte vara sån YouTuber som lägger upp en gång i månaden. Utan vara en sån YouTuber som inte redigerar så mycket. Man bara lägger upp videos hela tiden som...
en av de lite roliga. För jag hoppas ni skriver om ni vill ha någon serie. Eller om ni ska ta bort någon serie. Eller om ni ska ersätta någon serie. Eller... Jo, men inte vet det. Den spelaren, om jag vinner med 1-0. Om jag vinner med 2-1 mot Dortmund. Till exempel. Oj, det kommer någon. Nej, jag vet inte. Oj. Larsson fri. Ni skriver i kommentarsfältet igen som har mest likes eller så vinner. Bla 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 bla. Om det är någon som har lika så kommer jag att välja med någon på. Men jag hoppas... Ni vet ju bara Dortmund-spelare, hoppas jag, för annars ni känns ni nästan lite överkloka. I alla fall klokare än jag, för jag kan bara Dortmund-spelare i min grupp. Men det är jävligt jobbigt att prova. Och då får man ta någon spelare från typ... Och då om ingen skriver någon på typ Tokyo och dem så tar jag ju någon från Tokyo. Eller så... Hoppas att det kommer gå bra, bara vi inte förlorar nu så måste ta bort min spelare. Det här har varit en väldigt tuff start. Just det, om jag kommer... Nej, jag kommer tyvärr att ta bort någon i och med att jag inte har någon. Jag kommer hela tiden få behålla min standardtrupp. Så jag kommer till exempel hela tiden ha en helstrupp i laget. Så han kommer alltid vara där som en stabil mittback. HF vann mot Örgryte. Lange målskytt. Jag vet inte vilken minut. Jag vet varför det såg ut. Han glidtacklade i binden eller vad man ska säga. Jag hoppas ni gillar videon. Glöm inte. Lämna en fet stor tumme upp. Och skjuta bollen in i mål. Så ja. Gör inte trycka på prenumerera om ni inte redan gör det. Och trycka på den lilla klockan bredvid. Så att. Ja, vi är kär. Ni får 4 sekunder att gå ner och skriva i kommentarsfältet. Nej, inte skriva i kommentarsfältet. Likea, prenumerera och trycka på klockan. Det är från och med nu. Så. Jag hoppas ni hann göra allting jag sa där. Inte ens jag hann det, för jag behövde inte göra det. Ja, men ni gillar videon. Jag hoppas ni gillar den halvleken. Och jag hoppas ni tycker det är en spännande match. Vilket det inte är. Men jag har bestämt mig för att gå lite offensivare. Extrem offensiv faktiskt. Inte total offensiv. För jag vill fortfarande ha en back hemma. Men...